Nej men hej, sa Margot när hon klev upp i talarstolen. Jag får väl överraska dem att säga jo, men hej. För visst är det så det känns nu. Vi är ganska laddade efter de här tre väldigt bra dagarna. Och vi känner verkligen att det är match på gång och att vi måste vara på topp. Söndagen den 7 juni klockan 20.00, då stänger vallokalerna. Det är 4 månader och 6 dagar kvar till dess. Det kommer att bli en väldigt intensiv period för oss. För första gången möter då den borgerliga regeringen sina väljare efter valvinsten 2006. Och efter en ganska besvärlig start och mitt i en period när arbetslöshetssiffrorna brakar iväg i höjden. När många människor känner stor oro. Nu ska torrsim bli verklighet för dem. Nu ska opinionssiffror bli valresultat för dem. Och det är klart att varje röst kommer att vara avgörande. Men samtidigt, vänner och kamrater, så är det så att det är första gången vi träffar våra väljare. Efter förlusten 2006 när vi fick sparken. Och det är klart att väljarna kommer att ställa kritiska frågor till oss. De kommer att ha höga förväntningar, berättigade krav på oss. De kommer att fråga, vad gör ni? Vad vill ni? Vart går vi? Och vi kommer förstås att kunna berätta att vi har vässat vår skolpolitik, att vi har vässat vår politik för jobben, vår arbetslinje. Vi kommer att kunna berätta om att vi så sent som i fredags tog en sjukvårdspolitik som var väldigt tydlig. Och det är med tydlig rättvisepolitik, med investeringar i framtiden som vi ska möta väljarna också i det här valet. Vi kommer också att kunna berätta att vi inlett en ny tid av dialog och öppenhet. Vi kommer att berätta om möten och samtal vi haft. Att vi finns på Facebook, vi finns på Twitter, vi finns på bloggar, vi finns på YouTube. Och vi har nått 450 000 människor i vårt rådslagsarbete. Väljarna kommer också att fråga, och hur ser nu egentligen regeringsalternativet ut? Vi kommer att kunna berätta att vi har format ett rödgrönt samarbete för framtiden som vi bygger på gemensamma värderingar, på gemensamma tag. Inte på makthunger. Vi kan berätta att vi söker mandat för en regering som investerar i fler jobb och i bättre miljö. Som vill ge Sverige framtidstron tillbaka. Som vill byta regering och byta politik. Och det var faktiskt de tre uppdrag som väljarna gav oss hösten 2006. Kom tillbaka med en vassare tydligare politik. Kom tillbaka med ett lyssnande parti. Kom tillbaka med ett nytt regeringsalternativ. Så ska vi fundera på om vi är beredda att ge vårt förtroende igen. Och i valet 2009, nu i vår, kan vi berätta att ja, vi har lyssnat. Vi har levererat. Vi har tagit till oss. Vi har gjort vår hemläxa. Nu finns det en del av er som säger, ja men det där har vi ju hört nu under de här 3 dagarna. Samma budskap hela tiden. Och det handlar ju inte om EU-politik. Valet nu i vår är ju ett Europaparlamentsval. Då måste ju dagordningen se annorlunda ut. Jag tror att det är fel. All politik, alla val är i grunden lokala. Det är hur vi har det i vår vardag som är avgörande. Hur vi har det på vårt jobb, om vi har ett jobb. Det är där all politik, även ett val till Europaparlamentet, tar sin början. Och det måste vi ha med oss hela vägen i den valrörelse som vi nu ger oss ut i. Valet till Europaparlamentet handlar om samma frågor, om samma konflikter som i alla andra val. Det gäller vår vardag. Det gäller vår framtid. Det är ett val mellan regeringen Reinfeldts tro på att ökade orättvisor är något vi tjänar på. Att det är någonting som skapar en samhällsdynamik. Medan vårt alternativ är
orättvisor är ju ingen lösning på problem. Framgång kräver rättvisa. Framgång för ett land kräver rättvisa. Framgång för ett kollektiv kräver rättvisa. Framgång för individer, för människor, kräver rättvisa. Lika möjligheter, lika förutsättningar, lika många chanser. Det är rättvisa. Vi vill ge Europa chansen till fler jobb och en bättre miljö. Vi vill ge Sverige chansen att ta på sig ledartröjan igen. Vi vill ge var och en av oss chansen att forma våra egna liv efter våra egna drömmar. Och det är vad valet till Europaparlamentet handlar om. Vi känner utgångsläget väl. Och vi har alla här uppe i talarstolen talat om valdeltagandet. I senaste Europaparlamentsvalet så var valdeltagandet 37%. Och valdeltagandet har sjunkit för varje Europaparlamentsval vi har deltagit i. Och vår andel av väljarna var, som ni vet, knappt 25%. Vi vet att av de väljare som vanligtvis röstar på oss i riksdagsvalen så var det bara ungefär var femte som valde att delta i senaste Europaparlamentsvalet och rösta på oss. De allra flesta avstod alltså sin rösträtt. Motiven, ja, de vanligaste, de låter ungefär så här. Jag kan ändå inte påverka, så jag bryr mig inte. Eller, jag gillar inte EU, så jag vill inte vara med. Eller, jag kan för lite, så jag avstår från att delta i det här. Det får andra sköta. Det här är jätteviktigt för oss. Det vi måste visa från och med nu, det är för det första att jo, det gör skillnad. Beslut som fattas i EU påverkar oss i vår vardag. Oberoende av var vi bor, oberoende vad vi har röstat i olika folkomröstningar eller Europaparlamentsval. Beslut som fattas i EU-systemet, om jag kallar det för det, påverkas oss varje dag. Och det är fullständigt självklart att om det är blåa majoriteter, då ser besluten annorlunda ut än om det är socialdemokrater som styr och fattar besluten. Jag tror att vi har den pedagogiska förmågan att tala om det för våra väljare. Det gör skillnad om man utnyttjar sin rösträtt. Det gör skillnad om man röstar så att vi blir fler socialdemokrater. Det gör en jättelik skillnad om vi kan få in så många nya socialdemokrater från Sverige och från andra länder så att vi faktiskt kan forma en majoritet. Några av oss som satt i regeringen efter 1994 års val. Vi fick ju chansen att sitta i ministerråd i EU. Själv tror jag han med 4 ministerråd på de där 10 åren. Och vilken enorm skillnad det var. När vi fick en socialistisk majoritet i Frankrike. När vi fick en socialdemokratisk styre i Tyskland. När vi fick Labour som kom tillbaka i Storbritannien. Det är klart att det märktes direkt i de ministerråd där vi satt. Det blev andra diskussioner. Det blev en annan dagordning. Och det blev andra beslut som påverkade våra väljare, våra medborgare hemma i våra länder. För det andra. Vi har varit medlemmar i EU i 15 år. Jag som tillhörde de som röstade nej till EU-medlemskapet. Jag skulle kunna fortsätta och knyta näven i byxfickan och säga att jag är missnöjd. Det har inte vi EU-kritiska socialdemokrater gjort. Vi förlorade folkomröstningen. Nu måste vi alla, även de väljare som inte är partiaktiva men som röstade som vi. Nu måste vi se till att alla dessa röstar är beredda att ge sig in i systemet. Att påverka, att åstadkomma resultat som innebär att vi får ett rödare styre. Att vi får andra typer av beslut. Att andra värderingar får styra.
För det tredje, vi måste bort från bilden av EU som en kunskapstävling. Alltså när svenska väljare går till riksdagsval. Inte börjar de med att fundera över kring hur civilutskottet arbetar eller vad riksrevisionen har för förhållande till riksdagen. Eller vad utrikesnämnden gör eller inte gör. Och likadant är det i de kommunala valen. Inte funderar man över hur det exakt är organiserat. Jag vågar nog nästan påstå att det finns en del som deltar, rätt många i riksdagsvalen, som inte har klart för sig att det är 349 ledamöter i riksdagen idag. Men det får de ju inte att avstå sin rösträtt. Självklart går så många som möjligt ändå och röstar för att man vill välja det parti man gillar, det parti vars värderingar man delar. Det parti som har stakat ut en väg för framtiden som de vill vara med och beträda. Självklart är det så. Vi måste komma också dit när det gäller Europaparlamentsvalet. Det är inte en kunskapstävling. Det får inte vara så att väljare känner sig så osäkra så att de frånsvär sig sin rösträtt i Europaparlamentsvalet. Det är inte kunskap det handlar, det är värderingar det handlar om och det är politikens innehåll. Och där måste vi bli bättre på att hjälpa till. Samtidigt vill jag säga att den där osäkerheten, den finns ju också bland oss själva. Jag möter rätt ofta partiaktiva medlemmar som känner en osäkerhet inför det här med Europaparlamentsvalet. Att hjälp, jag vågar inte stå och svara på frågor om detta för jag kan för lite. Vi måste bort också från det. En väldigt enkel hjälp är ju att använda den här. Som ni har fått i tygväskan när ni kom hit. Det är en liten studieingång som man kan använda tillsammans med valprogrammet. Bara läsa det rakt igenom eller använda det som en del i en studiecirkel. Otroligt viktigt att vi gör upp med den där osäkerheten. Den enormt höga ambitionen att i stort sett ha en akademisk examen i EU-kunskap för att kunna utnyttja vår demokratiska rätt att rösta, att kandidera, att vara med, att gå in och göra skillnad. I den här broschyren som visar, där svarar ju Mona, där svarar Olle Ludvigsson, där svarar Åsa Westlund och jag på olika frågor om metoder, om politik. Och som sagt var en del frågor som leder oss in i materialet som valplattformen utgör. Ni har alla fått materialet, det ligger dessutom på Sosserian. Och skulle det fortfarande vara en del av er som inte har varit inne i Sosserian eller som har glömt bort hur man gör, så finns det folk här utanför som är beredda att hjälpa er att klara av det. Det finns mycket smått och gott där. I vårt valprogram så spelar ju jobben en huvudroll. Vi slår fast att den fria förhandlingsrätten och konflikträtten ska ges företräde framför den fria rörligheten. Otroligt viktigt. Vi vill aldrig uppleva ett nytt Vaxholm, inte i Sverige eller någon annanstans. Och vi slår också fast att vägen till fler jobb inte går via ökade klyftor utan genom investeringar i människor, i utbildning, i trygghet för förändring. Även klimatet spelar av självklara skäl en huvudroll. Vi vill driva på för en minskning av EUs utsläpp av växthusgaser med minst 30% fram till år 2020. Det är inte hårda miljökrav eller ny miljövänlig teknik som hotar jobben. Jobben hotas av gammal teknik. Av brist på anpassning till en ny tid och till de krav som vi ställer som konsumenter och som medborgare. Klarar vi inte det, då lever vi farligt. Solidariteten är naturligtvis ett nav i hela vår valplattform. Handlar om allt från kamp mot människohandel och gränsöverskridande brottslighet, kamp mot rasism och diskriminering. Handlar också om att vi ska värna människors integritet på nätet och utanför nätet. Om fred och mänskliga rättigheter. Jag tyckte att den här Lelle Printers
nyhetsrapportering under festen igår kväll, den var väl, vad brukar man säga? Den var ju lite grovkornig, men den var kul. Jag gillade den. Och det är klart att det där han beskrev Moderaternas vandring bakåt i tiden, det var ju lite kul. De längtar efter stumfilmens återkomst, beskrev han det som. Jag fick samtidigt under festen höra från en partivän från Örebro att nu har det dykt upp annonser hos Arbetsförmedlingen där det finns folk som söker, nej, inte barnflickor, inte hemhjälp, utan hembiträde. Visst passar det in, stumfilm och hembiträde. Ja, det var en familj i Danderyd som sökte bland ungdomar i Örebro län och i Värmland. Behövde någon som kunde jobba lite timmar, halvtid, och kost och logi kunde diskuteras. Så där är det med moderater. På något vis, hur de än paketerar sig, så är de ju alltid på väg bakåt. Och jag tänker på en valaffisch som de tyska socialdemokraterna använde i slutet av 90-talet. Det var en bild på en växellåda. Ni vet, en sån där vanlig manuell växellåda med fem växlar framåt och en bakåt. Där ettan borde ha stått, där stod det SPD, alltså det tyska socialdemokratiska. Och av någon underlig anledning så kopplar jag alltid ihop den där affischen med en person vi redan har nämnt här uppe, nämligen moderaten Gunnar Hökmark. Den man som är Moderaternas representant, främsta representant i Europaparlamentet. Och förmodligen har det att göra med att han så konsekvent under hela sin politiska gärning har varit en man som lagt in backen. Han vill alltid vrida klockan tillbaka. Han vill alltid vrida samhällsutvecklingen åt höger. När vi har nått framgångar för löntagarnas rättigheter eller för en progressiv miljöpolitik i Europaparlamentet, då vill Hökmark snabbt tillbaka till det gamla. När vi vill ställa hårda krav på en säker kemikaliepolitik i EU med människors hälsa och med miljön i centrum, då går Hökmark den tyska kemikalieindustrin till mötes. Han går deras ärenden. När en bred majoritet i Europaparlamentet röstade för att inga undantag ska ges från regeln om maximalt 48 timmars arbetsvecka, ja, men då röstade Hökmark tillsammans med brittiska Tories. Han var emot. Om ett par veckor så är det Moderaterna som ska rösta om Hökmark. Väldigt mycket tyder på att han kommer att fortsätta att vara första namn på deras lista. Jag är glad över det. För med honom som första namn så har vi en väldigt tydlig huvudmotståndare. Och det får man tacka särskilt för. Ja, vännerkamrater, innan vi skiljs. Nu börjar arbetet. Varje insats kommer att vara avgörande och varje insats som ni här gör kommer att vara avgörande. Det fanns flera skäl till att vi gjorde en dålig Europaparlamentsvalrörelse förra gången. Men ni ska veta att ett av de tyngsta skälen var att partiet nästan inte alls deltog i den valrörelsen. Det fanns arbetarkommuner i stora delar av landet som inte ens satt upp en valaffisch inför Europaparlamentsvalet. Så vinner vi inte val. Och ni som har förtroendeuppdrag i partiet, i kommuner, i landsting, i riksdagen, ni kommer att vara de som drar oss fram till ett bra valresultat eller inte drar oss dit. Ni har en enorm stor roll att spela. Är ni inte med, då kommer vi inte att klara det. Varje insats kommer att vara avgörande. Varje dörr som knackas kommer att vara viktig. Varje telefonsamtal som rings. Varje möte som ordnas. Varje flygblad som delas ut. Varje blogginlägg. Varje mikroblogg på Twitter.
Jag ska börja. Mona har varit först, men jag lovar komma igång så snart som möjligt. Varje gång en socialdemokratisk bloggare kommer ihåg att också länka till andra socialdemokratiska bloggare, vet ni. Varje gång det händer så är vi också närmare en valseger. Varje gång en arbetarkommun har ett öppet möte eller när vi delar ut material utanför systemet eller utanför Konsum eller utanför ICA eller utanför Clas Ohlson en fredag eftermiddag, så närmar vi oss vårt mål. Och det är 1 miljon röster den 7 juni. Så ser betinget ut. Men kom ihåg att valrörelsen, den börjar tidigare. Vi har möjlighet att rösta redan den 20 maj. Det blir jätteviktigt, för vi vet hur vädret kan vara i början av juni. Vi vet att det är skolavslutningar. Vi vet att det är så mycket annat som upptar oss. Gör valrörelsen. Gör valet till en stor sak från den 20 maj. För då börjar den förtida röstningen. Var kreativa där ni är med och fattar beslut. Varför inte ha lokaler för förtida omröstning på en gymnasieskola? På ett ställe där många pensionärer går och käkar och träffar folk. Varför inte placera, som i Borås i det senaste riksdagsvalet, en förtida vallokal mitt på torget? Hitta kreativa lösningar. Vi måste göra det så enkelt som möjligt för så många som möjligt att faktiskt vara med och delta i detta val. Och varje gång var och en av oss i det här rummet säger följ mig, istället för att själv ställa sig vid sidan av och tala om att du får göra det, men jag har så mycket annat viktigt jag måste göra så jag kan inte vara med. Varje gång vi ändrar på vårt ledarskap och säger följ mig, nu går vi tillsammans och gör det här, har vi också kommit en bit närmare valet. Och samtidigt, använd detta också till att värva medlemmar, till att ta kontaktuppgifter så att vi kan återkomma till de som vill resonera med oss, vare sig de är kritiska eller positiva, vare sig de ger intryck av att omedelbart vilja rösta på oss eller kanske vilja ha lite betänketid. Vi måste kunna komma tillbaka till dem. Vi måste kunna få ge dem argument. Ja, avslutningsvis. Idag är vår valupptakt. Idag börjar valrörelsen. Idag börjar vi arbetet för en ny majoritet i Europaparlamentet. Och för en ny regering i Sverige. Ha det med er. Och om 1,5 år, då kan vi se tillbaka på den här dagen. Och då kan vi säga, jag var där. Det var då det började. Och jag var med. Vi ses i valarbetet. Tack ska ni ha.